Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 1 Dynamic Raya, 3 Forest Hornline, 4 Aronia utifrån 6 Icarus Love. Där finns 5 Red Bull Pellini också. Sedan 7 Elephant. Galopp för nummer 3 Forest Hornline. Disklasserad häst nummer 2, Capitano Erwin Booth. 1 Dynamic Raya i ledning med nummer 6 Icarus Love på ut. Disklasserad häst nummer 3, Forest Hornline, Niklas Lindblad. Första 500 metern efter en 09,4 och då nummer 6 Icarus Love tät för 1 Dynamic Raya. Första häst i andra spår nummer 5 Red Bull Pellini. Nu fram utvändigt om nummer 6 Icarus Love och vi har en ny ledare. Det är nummer 5 Red Bull Pellini för 6 Icarus Love och 1 Dynamic Raya. Första häst i andra spår är 7 Elephant. Har i rygg 11 Romero. Nummer 5 Red Bull Pellini före 6 Icarus Love. Första häst i andra spår 7 Elephant. 1000 meter efter en 13,3. I tredje par invändigt har vi 1 Dynamic Raya i andra spår 11 Romero. I rygg där nummer 12 Red Mile Brodde. Sedan i fjärde par invändigt nummer 4 Aronia i andra spår 8 Jeans and Passion. Sedan är det 9 Capture och 10 Champion Melon. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan. Leder gör nummer 5 Red Bull Pellini. Första häst i andra spår 7 Elephant. Sedan 6 Icarus Love 11 Romero som i rygg har 12 Red Mile Brodde som nu börjar avancera. Med där bakom då nummer 8 Jeans and Passion. Knappt 600 meter kvar. Leder gör nummer 5 Red Bull Pellini. Första häst i andra spår 7 Elephant. I tredje spår kommer 12 Red Mile Brodde. Med där bakom 8 Jeans and Passion. I rygg på ledan finns nummer 6 Icarus Love. Mitt i sista kurvan leder 5 Red Bull Pellini via tredje spår nummer 12 Red Mile Brodde. Med där bakom nummer 8 Jeans and Passion. Ryggledan för 6 Icarus Love. Först in på upploppet kommer nummer 5, Red Bull Pellini. Lucka för 6, Icarus Love. Här kommer också 12, Red Mile Brodde. Det är 5, Red Bull Pellini före 6, Icarus Love. Allt jämt 5, Red Bull Pellini. Långt ut kommer 8, Jeans and Passion. Men nummer 5, Red Bull Pellini är första mål. 5, Red Bull Pellini.